Bra. Bra Fabian, helt rätt. Almin, vänstersidan Almin, vänstersidan är Fabian jagar. Jag redde den upp, Spassi. Kom upp den, Spassi. Oj, oj. Räcker så, mycket bra. Andri. Vatti. Vatti. Ja. Men du vet, jag är inte så positiv som du är. Du är väldigt negativ. Räcker Fabian. Fabian, ta det lugnt Fabi. Tjena, tre jobbarna. Vad man menar. Hallå, hallå. Kommer Emre, hela vägen. Jag funderar på att jag är som fyllning, det var du vet. Det är bra, det är bra. Kom igen Spasse, in i mitten och jobba. Fabian, Hämta boll, Damir, samma sak. Hämta boll. Jobba! Auri! Gol!
Vänta bak! Det var som Imanovic. Det är säkert nästan inte vi runt. Fråga! Stacka med ryggen! Abo, inte varje gång löper jag, tar lite lugnt. Inte varje gång jag bollar kommer. Passe, backa, backa, Vardar, backa! Fabian! Starta här nere, inte för högt upp, vi får för långt lag. Måste hålla dig kompakt. Kommer du igång? Gabbe, snacka Gabbe, snacka bakom dig! Flytt över, flytt över! Flytt över Spassen, kom igen, flytt över! Fabian, Fabian, halva, halva! Vi jagar ihjäl dig! Fan lite gubbar, fan, fan, sexan! Vi går värme upp. Lugnt passe, lugnt passe, lugnt, lugnt. Pasko, do jedna linija, Pasko, kom! Go! Thank you.
Fabian! Gå hela vägen, Fabian! Hela vägen! Hela vägen! Fabian, kom här! Fabian! Fabian! Kom här, Fabian! Det är jag, nu står vi rätt, gubbar. Fabian, det räcker det, det räcker! Bra! Skär av bara, skär av! Mycket bra där! Jabbe, titta vad du har gubbarna bakom, Almin! Homan, Homan Vlatko, snacka med era gubbar framför! Skärta allt, lite in allt. Lugn Fabian, lugn Fabian, lugn! Skokic! Skokic! Vilken bra spasse, det är lugn spasse! Bra det Håkan! Stå bara, stå bara! Bra Ante! Titta dit! Nej! Gökjan, Håkan! Snacka lite mer i zon! Behöver inte jaga hela tiden! Flytta laget bara! Vad står det? Det är det väl det? Lycka med det. Det är bra det. Det är bra. Emre, visa dig istället. Visa dig. Visa dig. Bra. Nej, det är bra. Det är bra. Du ska... Emre, när du drar med honom så måste du... Bra, Vatko. Sams. Fortsätt, fortsätt. Kör! Kom igen! Är det ont? Ja. Antonio! Han är billig. Ante! Antonio! Nessa västerback! Nessa västerback! Västerbacken tog honom! Jag glömmer inte lika det är bra Varda! Flytta över! Flytta över! Jag är bara mindre än Igerba! Bra, nu står vi det! Igerba! Bra, Håkan! Hej, jag är med igen! Emil! Bra, längre! Härlig val! Mycket bra, Emre. Det är mycket bra. Det är bra. Det räcker. Mycket bra. Passa lite i den situationen. Vad säger? Snacka med Emre. Kommer han upp?
Framme Antonio, det är ingen som går på dig! Lugnt Fabbe, lugnt Fabbe! Lugnt! Lugnt Fabbe, visa det bara. Bra, det räcker. Lugnt Fabbe, det räcker! Emre, bakom dig, Emre, bakom dig! Homan, över, bakom dig, Homan! Låt Patrik nu. Våga spela, Vlatan! Spel enkelt, Homan! Spel enkelt upp i mitten! Almin tillbaka, Almin tillbaka, tillbaka! Lugnt. Almin, följ åttan! Lås den positionen, bra! Räcker, så ja, bra där Almin! Där har du då, Håkan! Hämta boll, Patrik! Tillbaka, Anna! Ja, det är bra! Ja, riktigt du! Emre, tillbaka med en gång Emre, kommer väggen, det kommer! Bra! Emre, här vill du ha en, nej inte där nere Emre! Här uppe! Emre, fortsätt! Dra med dig gubben! Fortsätt då då! Inte alla på samma position gubbar! Hämta boll Håkan, hämta boll! Kom igen! Håman, snacka med mig en gång! Håman, snacka så fort du slår den så att jag kan vända! Kom igen!
Backa Vardar, backa Fabbe, backa! Backa, håll ihop något! Där är den spasset, där är den, där är den låsten. Bra, mycket bra. Kommer den spasset, bra. Vad visar du? Kom igen. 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 Jag kommer inte äga, jag har 10 nummer från dig. Kan du en gång skull skicka jag vinkar till dig? Vänd upp! Snacka gubbar, kom igång med snacket! Bra, fortsätt! Håman, gå Håman! Håkan, Håkan! Stanna upp lite Håkan! Sola, hej, hej! Kom igen, kom igen, kom igen! Enkel fattar. Almin, snabbare Almin, snabbare, snabbare! Snabbare! Hej då. Så ja. Passa! Mycket bra Håman. Mycket bra. Kom igen Håman. Bra. Mycket bra. Kom igen Håkan. Ta jobbet. Väl enkel. Almin, det är jag. Kom igen Gabbe, ta den. Det är bra det. Bra det räcker så. Mycket bra det Håkan. Mycket bra. Almin, hitta ut där! Där! Musti! Lång! Vänta! Det är bra, lugn med det. Kom ner igen. Passe, rör på dig Patrik, rör på dig! Du måste bollarna komma bakom, inte mitt på backen. Passa, det räcker. Bra Almin, hela vägen Almin. Kom. Almin, bra. Det räcker. Håkan, du har bett. Gabbe, du får inte släppa Gabbe. Hej! Så ja! Almin, kom igen nu Almin! Kör! På linjen! Visa dig Emre! Bra! Omar! Det är bra! Igen Emre. Gå själv Emre. Gå själv. Det är jag. Väldigt inlägg. Mycket bra gubbar. Nu har vi hemjobbet.
Go, Gabbe. Shoot! Ja, bra. Bra, bra, Vardar! Bra Hakan! Spela, spela, spela! Gör du vad strömt för den där? Tri, dosta se kad izbjegam. Hakan! Bravo, Vlače, bravo! Kom igen! Så, hoppa! Emre, vänd om! Hakan! Bra Homan! Björn. Kom igen, kom igen. Det är så vitt att se. Bra Gabe, bra. Fabian, Fabian, man måste. Bra, bra du. Angelo, ni, Angelo. Angelo, inte det passet nu. Emre, tillbaka! Ja. Emre! Fabian, så fort vi vinner boll, dra det mot kanten! Dra det mot en kant! Ta ner Fabian, ta ner! Kommer det, eller? Ja! Bravo! Andra bollen där! Precis! Snabb mitt av också. Kommer Emre, Emre! Titta på bollen, Emre! Titta på gubben! Kom igen, kom igen! Inlägg! Fyll på! Passe, kom igen, passe! Ta jobbet! Bra Musti! Vi är Musti! När man går upp i fryser, man får på en då, ja? Kom igen Almin! Kom igen! Kom igen! Titta alla, titta alla! Vad är som inte vi vill ha? Vad som ni vill? Vad är kuppen kvar? Ensam! Gå Fabian, gå Fabian! Är du där? Bespasse, ta jobbet hem mot... Bra, man! Lugnt, lugnt! Täck ut den, täck ut den! Lugnt! Bespasse, låt Emre ta dig, flytta upp laget! Fabian! Det var vad ni väntar för! Plattan, plattan! Gå inte upp mot Vlatan och Håman är där uppe!
Bra! Passa, häng med gubben! Passa, den är inte snäll. Bra! Kolla ryggen. Gå Emre, kolla! Helt rätt! Börja om! Emre, gå nu! Helt rätt, Gabbe! Bra! Håkan, kom! Det är ni två! Akta av sidan! Det är bra, det är bra! Ibland, det är du! Håkan, fråga var du kvar? Sätt in din också. Kom igen. Det är bra. Kolla andra kanten. Almin, rulla Vlatko! Åja! Rulla hela tiden! Vad sa du? Jag boxade dig. Den var ju bra. Va?
Varför blir du mexikan? Ska jag dra ett ända? Nej, jag vet inte. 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 Passa längst ut här, passa bra. Lämna till det. Ja, kom igen. Ja, ta emot Patrik och gå! Du måste stanna. Kom! Gabbe! Mattias och Mori Bessén i januari. Fan är Gabbe då? Rodgers är chef med sig och Heidi i sig i november. Oman, position, Oman! Position! Position! Hur gör man så? Hur gör man? Vad vill du? Sådär inlägg som du gör. Han har usel fot. Han har bollen. Vänt bara! Vad sa du? Nej! 6-1. Är han inte en Milan då? Oj, oj, oj! Från Mauri! Kom igen, Homan! Med en gång, Homan! Position! Innan stöt! Asså! Är du här? Jag sitter i gisbrishan med Lili. Jag kan dröm, kan jag mestan. Trotsa jag kan det så då jag mestan. Jag är vegan så.
Thank you.
såg det inte ens. Har du spelat hela matchen lite? 5-0. Så du? 5-0. 0-0. Har du spelat hela matchen? Ja. Har du haft något då? Ja. Har du haft något gett på kanten?
Vai, vamos! Vai, vamos!
Sam, kom i mål! Kom igen, kom igen!
Hallå! Hallå! Halle!
Det är bra. Yeah.